du som tittar på det här ska få en liten uppgift av mig. Om en stund ska du få se basketspelarna här nere igen. Vi har delat in dem i två lag. Vi har laget med vita tröjor och laget med svarta tröjor. Din uppgift blir att hålla reda på hur många passningar som sker i laget med vita tröjor. Inte mellan lagen alls, utan inom laget med vita tröjor. Vi har två bollar på plan och de passar snabbt, så det här är svårt. Du behöver koncentrera dig. Jag vill att du gör det. Dessutom, hur väl du lyckas med det här beror till viss del på om du är man eller kvinna. Alltså inte vem du brukar gå bäst för, men koncentrera dig nu. Nu kör vi! Jag kommer av mig direkt. Jag hoppas du var bättre och lyckades räkna alla passningarna. Men om du gjorde det, så är chansen ganska stor att du missade något annat som hände på plan. En del av er såg det säkert. Men om du inte gjorde det, så var inte orolig, för du är i gott sällskap. Nu vet jag inte hur det var med koncentrationen där hemma i tv-soffan. Så för att vara på den säkra sidan tog jag med mig filmen med basketspelarna till några som är proffs på det här med uppmärksamhet. Hej, hej Henrik, hej. Kul. Du vet vad som gäller, så ja. Du kan väl samla dina mannar, så ska jag plocka in lite grejer här bara som jag riggar upp. Ja, toppen. Ja. Hej, vad bra. Ni bara radar upp det här. Kom hit. För det är viktigt att ni kan se den här skärmen nämligen. Så jag tror att det här mörka i golvet, ni kan kanske gå ända hit. Känner ni er redo? Det är ingen som behöver gå och kissa? Nej. Kör vi. 25 sekunder basket. Inom vita laget. Okej? Okay? Själva känslan var ju att man fokuserade då på det man fick till uppgift att göra då. Först kolla ut vilka de vita spelarna var då. Och sen så var det, stirrade jag mig blind på passningarna. Okej, en snabb genomgång har ut. Hur många passningar? 33. Hur många passningar? 32. 30 på mig. Och 32 där? 28. 24. 27. 35. 29. 37. 37? Ja. 29. 31. 37. Vi har diff här på ungefär 10. Jag kunde räkna till 33 då. Men man ser ju det att hjärnan behöver ju en viss tid på sig för att kunna upptäcka och lägga märke till detaljer. Var det någon som såg någonting annat i den här filmen? Än att det passades bollar? Någon sprang runt. Ja, stämmer. Det gjorde de. Någon som såg någonting annat? Tappa bollen ibland. Tappa bollen ibland. Ja, jag tror jag är ganska uppmärksam, men jag har förmåga att rikta uppmärksamheten på det som just för tillfället är väsentligt och sålla bort det som är oväsentligt. Så här är det. Jag har ljugit jättemycket för er. Det här program som heter Hjärnstorm. Hjärnstorm handlar om vårt beteende och hur vi uppfattar saker och så vidare. När vi koncentrerar oss på någonting väldigt, väldigt djupt, så stänger vi ofta ut allt annat, även saker som borde vara helt uppenbara för oss själva. Ni ska få se den här filmen igen. Den här gången, strunta i passningarna. Bry inte om dem. Titta bara på filmen. Här kommer någon gående, ser du. Nu är han ungefär på mitten av planen och säger han hej till er. Och så går han rakt igenom. Det är samma film ni såg förut. Ni är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ni är 12 personer här. Ingen av er såg gorillan. Ja, när han sa att vi skulle titta en gång till, så tänkte jag nu kommer vi se någonting som alla missat totalt. Ja, då dök det upp en gorilla som gick ifrån vänstra bilkanten rakt igenom och stannade till och med i cirkeln och vinkade åt mig.
Man känner ju sig lite dum när apan kom in och vinkar hej till alla. Första tanken var ju att de har inte samma band, men så här funkar säkert hjärnan, det är jag övertygad om. Det går att använda i manipulativa syften, går att göra, det förstår man ju. Det förstår man brinner också kanske. Men att man själv kunde... jag tror att det gjorde mig nog mer medveten om det än vad vi innan. Jag vet att ni är så där, kan ringa klockan när som helst, och ni egentligen inte alls har tid med såna här grejer. Så att, jätteödmjukt tack från min sida. Känslan man fick var att man måste åka iväg nu. Åker en eka tillbaka eller? Och det där med att ditt resultat skulle påverkas av om du var man eller kvinna, det är ju naturligtvis bara trams. Det sa jag bara för att stressa dig. Vi väljer ofta vad det är vi vill se, och när vi koncentrerar oss på någonting, speciellt om vi fått höra att det är svårt, stänger vi ut allt annat. Du möter tusentals reklambudskap varje dag. De flesta av dem stänger ute. Ändå köper du samma diskmedel varje gång. Eller?